Batman! Vi är en nystartad band som kallas för Foggy Woods. Vi kommer lira lite skön jävla stoner rock för er just nu. Och ja, ös på bara. We'll be right back.
att få vara här och spela. Också stort tack till Anton som spelar i Aggression Made Manifest som har fixat det här gigget. Vi har bara en låt kvar. Vi har inget namn på den. Så vi kallar den för Sabbat än så länge. Så att så är det. Vi klarar det, Erik. Vi heter Foggy Woods i alla fall. Kolla på oss om ni känner för er. Kör vi! Och vid min vänstra sida så har vi bas-Erik!